Från att ha varit en industri med en tuff och många gånger oskyddad och lite farlig arbetsmiljö så har gruvindustrin gått till att vara en högteknologisk och effektiv näringsgren med stort fokus på miljömässig hållbarhet. Linn Andersson är general manager på Boliden Rönnskär och hon kommer nu att ge oss en inblick i Boliden Rönnskärs innovationsarbete och klimatsinvesteringar där målsättningen är att genom cirkularitet producera metaller som möjliggör en elektrifierad och fossilfri framtid. Därför säger jag varmt välkommen till dig Linn. Är du med oss? Ja men just det. Nu får jag höra här i mitt öra att det är en förinspelad presentation så då kör vi den. Hej, mitt namn är Linn Andersson och jag jobbar som plattchef på Boliden Rönnskär. Vi är ett av Europas största och mest effektiva kopparsmältverk och vi är världsledande inom återvinning. Vi har funnits i 90 år och möjliggjort samhällets utveckling. Nu möjliggör vi en fossilfri, elektrifierad framtid. Det är viktigt att förstå varför vi finns och vad vi gör. Om ni tittar runt omkring er så kommer ni att se att det är väldigt många föremål som delvis eller helt består av metall. Basmetaller och ädelmetaller är helt väsentliga för att vårt moderna samhälle ska fungera. Men vad är det moderna samhället idag? Det är ju inte bara slit och släng. Och det är inte bara high-tech och modernt. I det moderna idag så ingår det att det ska vara hållbart. Vi ska tillhandahålla metaller som är nödvändiga för att förbättra samhället för kommande generationer. En del i det moderna samhället handlar ju om hur vi transporterar oss. Och vi kan nog vara överens om att det kommer ske elektrifierat och det gör det delvis redan idag. Livsstil och klimatomsorg, det är vi överens om och vi vill alla göra ett mindre avtryck. Men vad behövs för detta? Jo, men vi vill se en övergång till mer hållbar energiproduktion och vi vill ha fossilfria alternativ. Och vi kommer också se att det här behöver vi ha mer av, en utbyggnad av till exempel vindkraft och solkraft. En elektrifierad värld, det kommer kräva en sak. Och det är enorma mängder metall. Världen förändras och vi är just nu mitt uppe i en omställning mot en fossilfri planet och vi litar på att det är basmetallerna som kommer att ta oss dit. Mängden metall som behövs för att ställa om till en fossilfri lösning och förnybara lösningar som vind och solkraft är mycket större än de som krävs för olja och kol. När vi till exempel elektrifierar fabriker med förnybar energi eller när vi ställer om en hel fordonsflotta till eldrift så kommer det att kräva mycket metall. Tar vi exemplet med elbil och tittar på den här bilden. Här kan vi se hur mycket metall som behövs av vissa typer i en bensinbil. Det här är metaller som Boliden producerar och vissa av dem producerar vi ute på Boliden Rönnskär. Om vi sedan lägger på perspektivet hur mycket behövs för en elbil, då ser det ut så här. Det krävs mellan 3 och 14 gånger mer metall för att producera en elbil än en bensindriven bil. Adderar man där på perspektivet att om runt 2040 kommer det att finnas mer än 300 miljoner elbilar så förstår man att mängden metall som bara behövs där är väldigt stor. Vår 90-åriga historia har gjort oss väldigt duktiga på att utvinna metall. Gruvråvaran har alltid varit viktig. Men vi har blivit väldigt duktiga på att hantera det vi kallar komplexa material. Material som består av många olika typer av metaller och som kommer från andra industrier, till exempel värmeverk och stålverk. Det är en råvara som vi kan utvinna nya metaller som koppar och zink ur. Och tittar vi på vår huvudmetall, koppar, och vår årsproduktion så är ju koppar den helt centrala metallen i hela klimatomställningen. Koppar lägger grunden för elektrifiering i samhället och det gör den tack vare dess förmåga att leda energi, leda elektricitet. Zink har också en väldigt viktig applikation. Den används väldigt mycket i konstruktioner när vi bygger ut samhället, i broar, i lyktstolpar, i bilkarosser som rostskydd.
Bly är också en viktig metall. Bly i batterier kommer att fortsätta vara en viktig applikation. Och sen har vi ädelmetallerna silver och guld som krävs i avancerad teknik, till exempel datorer, mobiltelefoner eller iPads och plattor. Det är viktig metall i omställningen och elektrifieringen också. Översätter man då vår kopparproduktion i produkter så kan man göra 3,2 miljoner elbilar av vår koppar. Eller om man vill ta exemplet med ett elok så är det 2800. Eller till mobiltelefoner. Det blir 37 miljarder mobiltelefoner. Metaller behövs och mera av dem. Och som jag sa, gruvan är viktig, men återvinningen måste bli bättre. Vi måste få en större cirkulation av material. Cirkulär ekonomi handlar om att få flöden i samhället att snurra. Vi behöver se möjligheter. Elektronikskrot är en viktig källa till råmaterial och där är vi starka. Som jag nämnde tidigare med mobiltelefonerna, vi kan ta det som exempel, så har vi idag en möjlighet att återvinna 2 miljoner mobiltelefoner per dygn ute på Boliden Rancher. Man måste försöka se någon annans utmaning som sin egen möjlighet. Och i det cirkuläras bästa av alla världar så blir ingenting avfall, utan vi kan få alla flöden att snurra runt och bli nya metaller som blir nya produkter som vi kan återvinna runt. Men vi har sett över våra avfallsströmmar och funderat över om vi kan göra mera. Och här ligger ju lagstiftning och regelverk som en grund. Men vi vill ta ansvar och vi vill göra mycket mera. Att utveckla alternativ och nya lösningar. Det handlar mycket om att våga. Att jobba proaktivt med en egen vilja och kreativitet för att hitta lösningar. Vi har haft modet att investera i ett helt nytt lakverk och i ett helt nytt underjordsförvar. Det här är idéer som har funnits under väldigt lång tid. Men med tiden har teknik utvecklats och förändrat. Och genom vår innovation kan vi idag ta fram mer metaller till samhället från det som redan funnits som ett restmaterial. Samtidigt tar vi ansvar för en hållbar avfallshantering. Allt kan inte bli produkter. Det finns ämnen i samhället idag som inte har någon applikation. Kvicksilver är ett sådant ämne. Och vem vet, om 50 år, då kanske det är efterfrågat, men då vet vi ju vart de finns. Det här är en helt unik kombination med ett lakverk och ett underjordsförvar. Det finns ingen annanstans i världen. Vi har det dessutom på våran mark under våra fötter. Och vi har designat djupförvaret så det inte lämnar något ansvar till kommande generationer att övervaka. För att lyckas med det här så måste vi ju jobba med arbetsmiljöer som möjliggör innovation och nya lösningar. En kreativ plats att testa idéer på. Och så här ser våra arbetsplatser ut idag. Vi har en egen utvecklingsavdelning där vi kan testa nya idéer, vi kan testa nya lösningar. Vi har robotar ute i fabriken som kan vara i tuffa arbetsmiljöer. Vi har automation, digitalisering som hjälper våra medarbetare i stöd. Vi har medarbetare med driv och kunskap som tar oss framåt. Vi behöver den spetsen, vi behöver ligga i framkant. Det handlar om omsorg. Det handlar om mod och det handlar om ansvar. Det är våra medarbetare som möjliggör att vi kan ta nästa steg. Och nästa steg för oss är att vi vill fortsätta leverera produkter och metaller för den gröna omställningen med lågt CO2-avtryck. Och vi har precis i dagarna lanserat grön koppar. Det är 2 produkter med lågt CO2-avtryck. Den ena framställd från våra egna gruvors råvara med lågt CO2-avtryck. Och den andra är återvunnen koppar med lågt CO2-avtryck. Det här är vad vi känner till, vi är först i världen med att göra. Och vi vill fortsätta möjliggöra en cirkulär omställning. Både av industrin och av vårt samhälle. Därför jobbar vi med att göra så mycket produkter som möjligt av det vi har tagit tillvara på.
och försöka komma bort från vårt fossila beroende. Det är så vi bidrar till en elektrifierad, fossilfri framtid. För att vi vill, vi måste och vi kan. Ja, tusen tack för det, Linn. Och då ska jag höra nu, jag var lite ivrig sist där. Har jag med dig nu, Linn? Ja, men jag hoppas det. Ja, att det fungerar. Toppen. Hör ni mig? Vi hör dig och vi ser dig. Superbra. Ja, vad bra. Du, tusen tack för en jätteintressant presentation. Jag tänkte det, när du tittar framåt och tittar in i framtiden, hur vill du då att er roll på Boliden Rönnskär ska utvecklas? Oj, vad spännande fråga. Men jag tänker att vi har ju funnits i 90 år och vi är väldigt duktiga på att jobba just med såklart metallframställning av basmetaller. Och det är där någonstans vi vill fortsätta göra avtryck. Och vi tycker det är viktigt just med återvinningen som en stor del i framtiden. Och göra den ännu mer av den. Och även miljöer i samhället med de cirkulära flödena som finns och försöka se möjligheter i de material som samhället har och försöka hålla dem i rörelse. Där tror jag att vi kan fortsätta bidra väldigt mycket med att göra det ännu mer och ännu bättre. Gruvråvaran kommer alltid att finnas där som en enormt viktig bas, men jag vill att vi fortsätter ta större ansvar för det cirkulära. Ja, du, jag tänkte, jag blev bara lite nyfiken själv här när du pratade om cirkularitet. Hur cirkulär kan man bli? Kan man bli det till 100% än? Jag skulle säga att det är svårt. Det finns ju metaller som vi idag inte har någon användning i samhället. Och det finns ju de här kvicksilveren metall som många känner till. Och när man pratar liksom full cirkularitet, då är det ingenting som pyser ur den här cirkeln, utan då blir allting produkter igen. Och det finns ju metallerna som jag nämnde som vi idag inte riktigt har applikationer för. Och de måste vi ju hitta ett hållbart då att förvara. Och det kan ju vara så att det blir möjligt i en framtid att göra något av dem, men då vet vi vart de finns. Men som det ser ut idag så går det inte till 100% att vara cirkulär, skulle jag vilja säga. Men du tänker att det finns ett arbete som pågår för att hitta möjligheten att hitta applikationer även för de ämnen som inte riktigt är cirkulära idag? Nej, det skulle jag inte vilja säga att det finns. Det är väl snarare så att vi listar mer ämnen som vi vill fasa ut ur kretsloppen som inte är nyttiga för samhället att hålla i omlopp. Men man vet ju inte heller vad teknik kräver om 20-50 år. Så att idag ska jag säga att det inte pågår så mycket aktivitet för att hålla alla ämnen i rörelse. Just det. Jag tror, Amanda, att vi har fått in en fråga från publiken. Stämmer det? Jajamän, det stämmer. Och för er som missade inledningen så går det alltså bra att ställa frågor till alla talare under hela sändningens gång. Så klicka in på menti.com och ange sifferkoden där så kan ni ställa frågor till vem som helst. Och sen kommer också nu ett panelsamtal också. Så, och vi ser att frågorna trillar in så det blir jättefina samtal. Men Linn, din fråga lyder så här. Hur lång tid kommer det att ta innan gruvindustrin är helt elektrifierad? Den du. Oj. Nej, men det kommer att ta tid. Vi har gjort stora omställningar som såklart i mycket av fordonsflottan där vi delvis har gjort elektrifieringar och det är jättesvårt att se och säga en tidshorisont på det här. Men i takt med att teknik utvecklas runt maskiner och annat så vill ju vi anpassa det och få in det i våra verksamheter så snart som möjligt. Det ser vi en fördel av också. Men att sätta en tid på det har jag saknat förmågan att spå framåt. Ja, det kan ju vara lite svårt att sätta exakta tidsramar för så stora projekt. Tusen tack för din medverkan, Linn.